Hallå där. Det är det här. Jag tänkte köra lite shoppingkort på Endcon. Fast jag ska köra lite Endcon-spel. Så det blir jättebra. Nu börjar jag spela. Nej. Och jag tycker inte att det är bra att se. Jag har själva spelet så att inte. Oj. Jag har fått det. Nu har jag skrivit in den fel. Jag tar så mycket. Nu har jag Twitter. Faktiskt. Jag heter Charlotte V. Det var bara Mattis. Jag vet inte vad jag pratar om. Jag vet inte alls. Du kan börja prata om. Just det, det var Twitter jag pratade om. Just det, vi heter ALM, för det är Akademiens Matt. Och så står det Akademiens Matt på det. Så det går inte att missa. Och det går inte att missa. Det var inte så bra. Shit, jag är ganska frånvarande här. Det är jag som har ritat den fina YouTube-bilden. Eller vad kan jag säga? Oj. Det där var en mysterie. Jag ska lära mig om pojken som vi ska titta på. Nu är 3 timmar lång sen. Nu ska man lycka till. Let's show them. Nej. Jag tar lagen. This was not good.
Nei, det er klart. Det er jo klart. Det er jo helt uholdent. Klart at det skal være sunn. Forstår du til meg i lagen? Jeg får mest alltid muskler. Up, lift, down, hold, oop, nei! Vi skal holde i oop, ned, oop, venstre. Men det gick inte att göra den. Jag vet inte. Jag skulle göra så gott. Köpte jag en sån. Ja. Upp. Vänster. Jaha. Shit! Okej, jag väljer ett annat spel nu.